Då kör vi igång. Tack för presentationen och för att jag får vara med Sofia och ni andra. Jag heter som sagt Anna Velander Sven. Jag jobbar på SVID, Stiftelsen Svensk Industridesign och vi är en forsknings och som jobbar oberoende så att säga. Vi har ingen kommersiell vinning utan vår vision är en hållbar samhällsutveckling genom design och jobba med de här olika områdena som syns här då. genom lärande. Det är delvis det vi gör idag bidra till kunskap om hur design kan bidra till att utveckla företag. Forskning förstås, att vi baseras på, vi deltar i olika forskningsprojekt, men också att föra ut forskningsresultat. Påverkansarbete för att design ska finnas på agendan, men också samverkan. Eh, som det här med LTU typ, Business är som vi tycker är väldigt viktigt och avgörande. Särskilt för oss som inte jobbar kommersiellt så är det ju samverkan på olika vis som eh, driver oss. Så att det... Eh, och vad är då design och vad handlar det om? Det är många som eh, tänker mest på form och utseende när det handlar om design, men vi ser det ju då som jag sa ur ett samhällsperspektiv. Men visst så är det ju så att vi har designat historiskt för människan. Det är ju för oss vi gör saker, men vi befinner oss i olika system. Eh, myndigheter, offentlig verksamhet, eh, organisationer, infrastruktur, vad som helst. Allt det här behöver ju också designas för att vi ska fungera i ett samhälle. Och, eh, men det som inte riktigt har tagits hänsyn till historiskt som gör att vi har vissa utmaningar, minst sagt, idag, det är ju vår planet. Så det är det vi behöver eh, tänka på helt enkelt när vi börjar designa saker. Så varför då? Ja, jag hoppas och tror att ni som är här idag säkert är har en viss förståelse för att vi behöver ställa om. Vi har levt över våra tillgångar. Vi förbrukar jordens resurser mycket mer än vad vi kan göra helt enkelt. Overshoot day där vi har förbrukat hela jordens resurser sker alldeles för tidigt. Det ska ju inte ske alls, men vi lever i snitt ungefär som vi har 1,7 planeter per år. Och det är Många reser i Sverige. Vi lever på över fyra jordklot per år. Så att, men det går ju att ändra på det här och det är lite det som det här handlar om. Om man ser lite, vad är det vi har gjort som har gjort att vi har hamnat här? Det så handlar ju mycket om förbrukningen. Vi har designat för ett samhälle där vi ska konsumera så mycket som möjligt. Vi ska använda och slänga. Och den globala förbrukningen av naturresurserna har tredubblats på bara 40 år. Det är en extremt kort tid. Nu ser inte jag vilka som är här idag, men om man tänker på vad jag har sett för deltagare eh, i de allra flesta så är väl åldern mellan ja, allt mellan 20 och 60. Och det säger ju ändå lite om att alla vi som här är här, är bara idag på det här mötet så har det här hänt egentligen under våran livstid bara. Eh, och att nästan ingenting av det här återfinns, vilket är ju eh, ännu värre så att säga. när vi inte ens tar vara på det. Så det här är ju lite bara insikter i så här, men vad kan vi göra med det här? då? För det är ju det som är hela poängen. Vi behöver inte ha det så här. Samtidigt så behöver det inte bli som de klimatförnekare säger att allt ska bli nattsvart och vi ska sluta med allt, utan vi kan fortsätta. Men vi behöver göra på annat sätt för som det här. Då. Ni som eh, jag tror alla flesta som är med här idag kommer långt norrifrån i Sverige. Eh, även ni börjar se en förändring eh, på hur mycket snö det är. Det här är bara, jag tog den här, det är sportlov nu. Det är faktiskt lite snö här i Stockholm där jag är, men om man även tittar på de världskupper och allting som har varit nu. Det har varit jätteproblem. Mycket har ställts in. Det finns inte snö. Och det här är bara en av konsekvenserna vi ser. Men det är det här vi vill. I alla fall jag. Jag vill kunna åka skidor. Jag vill kunna se snö och, jag, och en sån här insikt om att ja, men kanske våra barn faktiskt inte kan få uppleva vanlig snö i, i landskapet. Det är ju insikter som jag tror gör att många faktiskt känner att vi behöver jobba på ett annat sätt, för det är det här vi vill ha. Om vi då tittar på vad som finns omkring oss för att leda oss dit, för det här är ju Många perspektiv. Å ena sidan hur tillverkar vi och lever och beter oss som individ? Men vi befinner oss som sagt, apropå det här med design då för, för system och så, där är det ju hela ett system. Runt omkring oss så är energifrågan väldigt viktig. Jag har i otaliga år gaggat om att energin är en av de viktigaste frågorna när vi går in i de här samtalen kring hållbarhet och hur vi lever, men framför allt hur vi driver våra företag. Och många har låtit det bara passera och inte förstått riktigt varför det ska vara så himla viktigt. Men det som pågår nu med inflationer, det fruktansvärda kriget vi har i vår närhet och allt som sker i dess spår har ju verkligen satt energipolitiken. Jag tror inte det går en dag utan att det står om energin i nyhetsmedien. Så att nu kanske vi förstår bättre tack vare eller på grund av de hemska saker som pågår omkring oss att vi måste ställa om. Vi behöver göra oss fria från fossil energi för klimatet, men också för vår ekonomi och för ett oberoende. Att se att vi inte är i händerna och bakbundna av Nationer och intressen som helt enkelt inte är demokratiska, som använder energin på ett sätt som är totalt emot allt som heter hållbarhet vad det gäller att bedriva eh, krig helt enkelt. Så att det här hör ju ihop. Eh, energifrågan hör ju ihop mycket både med, med krig och konflikter, klimat och de frågorna. Så det, hela klimatfrågan handlar ju om så många mer saker egentligen än om man tittar även på i hela hållbarhetsfrågan. Det förstärks av de här resursbrister, prishöjningar. Vi såg under pandemin hur det blev brist på vissa saker. Som ställde till det för många industrier och många gick såg lönsamhet gå ner radikalt inte bara för att konsumtionen gick ner utan för att helt enkelt världen ställdes om på olika sätt och du inte fick tillgång till det här. Men och det kommer vi till, komma till senare för att när vi arbetar på ett mer hållbart sätt och tar in de här faktorerna, att vi vill borga för att inte använda för mycket och använder det på smarta cirkulära sätt. Då blir vi inte lika beroende av sådana här svängningar runt omkring och så kan stå mer trygga i det här som händer. Samtidigt som vi behöver ta vara på det som sker. Digitaliseringen till exempel är ju en jätte, jättemotor i omställningen. Att bli mer flexibla, bli mer hållbara, klimatsmarta som också driver vidare till att ställa mer krav samtidigt. Det kommer till exempel produktpass. Det blir lagar och regler som vi måste förhålla oss till. Redovisningssystem, andra saker som företag behöver förhålla sig till och lära sig mer om. För om vi ser så här. Vi, har ett, vi driver vår verksamhet, men banken säger nej till lån eller försäkringsbolaget vägrar att försäkra er verksamhet för att ni tar inte tillräckligt stor hänsyn till hållbarhetsfaktorer. Då tror jag att många blir lite svettiga. Det finns, jag hör många så säga att jag sitter i ledningsgruppen eller jag träffar personer från styrelsen och de lyssnar inte på det här. De bryr sig inte om hållbarhet. Men lyfter vi fram de sakerna, Säger vi till exempel att vi kan spara procent här eller vi kommer inte få lån och så vidare om vi inte tar hänsyn till det här då blir det oftast annat ljud i skälen för att vi måste ju. Vi, vi har ingen verksamhet att bedriva om vi, in, om vi de facto rent av blir olagliga. Så det kommer mer krav onekligen och det är ju bra i utvecklingssynpunkt vad det gäller för klimat och hållbarhet som engångsplastdirektivet eh, och så vidare. Men vi har ju också beteenden kring oss. Fler och fler ställer om, fler vill ha enkla, smidiga tjänster där beteendet från konsumenter helt enkelt också driver på att vi ska bete oss på ett annat sätt eller tillhandahålla smidigare resurser. Eh, som idag tror jag inte finns någon som kan, liksom skulle vilja ta bort alla möjligheter till till exempel matleveranser som verkligen blev avgörande för många under pandemin för att kunna få hem livsmedel och så vidare. Så att det här är ju någonting som också borgar för att vi kan trygga ekonomin. Vi behöver ha hållbarhetsaspekterna med för att kunna finansiera vår verksamhet, att kunna samarbeta med banker, andra organisationer som har hög, eh, höga krav på hållbarhet. Samtidigt som att det blir mer ekonomiskt att eh, långsiktigt billigare så att säga lönsamt att eh, anpassa sig till de här förändringarna successivt än att stå där i slutändan och märka att eh, vi missade det här tåget och det blir väldigt problematiskt. För det här handlar ju om att vi tillsammans eh, borgar för en helt annan trygghet i hela ekonomin. Samtidigt som om vi då designar och tänker in aspekter kring eh, sociala faktorer, apropå det här med beteenden och så. Beteenden förändras. Vi vill ha olika tjänster kanske och det är mer hållbart samtidigt som det kan öka lönsamheten för företaget. För att Vi behöver ju se på de här trenderna som också sker hos konsumenter, våra normer och beteenden. Normskiftet är också väldigt viktigt för att driva på den hållbarhetsomställningen i samhället Och den sociala hållbarheten är ju en jätteviktig faktor. Där Där kan vi ju se mycket kring hur anpassar vi oss till nya beteenden där alla kan vara inkluderande? Men det kan också handla om sådana saker som hur designar vi ett samhälle? Hur bygger vi in miljön? Hur kan vi få skogsmiljöer eller andra faktorer som gör att det känns välkomnande? Hur kan ett museum eller en, en, vilken miljö som helst egentligen känna att vi har gjort någonting hållbart och här kan alla vara välkomna oavsett kön, etnicitet. Eh, kan du språket? Har du några funktionsvariationer kognitivt och så vidare? Och Det här gör ju också att om du designar på ett sådant sätt, utformar din stad, din produkt, din tjänst på ett sätt som gör att alla kan använda den. Stopp, stopp, tänker några. Vi kan inte ha en målgrupp som är alla. Nej, men inom målgruppen så handlar det om att vi, om vi kan adressera någonting som är attraktivt och användbart och funktionellt för alla så blir det ju lättare för andra. Att eh, tänka att någon som har kanske en fysisk funktionsnedsättning ändå kan kan använda olika miljöer. Då kan ju den som inte har det också göra det på ett väldigt enkelt sätt och så vidare. Så att det gör ju att det blir smidigare och bättre för alla. Och Det är så många nya innovationer har kommit som jag tror att de allra flesta har. Engreppsblandare hemma, fjärrkontroller, röststyrning och så vidare. Och jättemånga av de här sakerna vi tar för givet idag har egentligen eller egentligen har från början faktiskt utvecklats för personer med funktionsnedsättning variationer för att de ska kunna till, tillgodogöra sig och kunna skruva på vattnet och så vidare. Och när det är enkelt och bra, då vill alla ha det. Så att det är ju så det ändå har utvecklats. Så att tänka på den här sociala hållbarheten driver även de faktorer jag precis har varit inne på. Normer som förbättrar och underlättar omställningen till hållbarhet, bättre klimat och en mer ekonomisk eh, affär för er helt enkelt. Och Det är ju egentligen det här. Det är en demokratisk rättighet att alla ska kunna vara med och tillgodogöra sig det vi har i samhället. Det vi, jag tror ingen vill bedriva en affärsverksamhet och säga att vi vill inte att vissa inte ska kunna handla av oss. Det, det har jag aldrig hört och jag tror inte det kommer hända heller. Det vore lite märkligt. Vi vill ju skapa bra, attraktiva saker för dem vi har omkring oss. Och det är ju egentligen allt det här som hållbarhetsmålen handlar om. Vi har många mål, vi har flera delmål, men de hänger alla samman tack vare det här på det viset med klimat, energi, kriser, hållbarhet, jämställdhet och de här faktorerna. Så att det är en väldigt sammansatt mix, att de hänger samman. Ibland när jag jobbar med företag så säger man vi vet inte riktigt vilka mål vi ska prioritera eller vilka vi redan jobbar med idag. Och det kan vara svårt för en känner att den finns på så många håll. Men det gäller att hitta sina kärnpunkter för att verkligen börja eh, adressera just sitt eget område eh, först än att göra allt på en gång. För det är det många känner att det blir lite svindlande om vi ska sätta igång med alla 17 målen samtidigt. Så det som egentligen kan summeras för att tänka hållbart. Hur bedriver jag mitt företag hållbart? Hur blir det en framgångssaga? Hur kan jag göra det här ekonomiskt gångbart? Då handlar en del om den här modellen. Är en, har RISE från början utvecklat. Den ringer in de strategier som är väldigt viktiga för företagen för att vara lönsamma, men också att nå den här hållbarhetsfaktorn. Tyngdpunkten ligger på de här två översta och det kan ju låta ganska självklart att använda det vi köper länge och använder det ofta. Då blir det ju onekligen mycket, mycket mindre konsumtion och det blir lönsammare. Det blir billigare för oss som konsumenter och vi gör ju en sådan enormt mycket mindre klimatbelastning om det är så det fungerar. Och sen att det här också kan återcirkulera. Även om jag använder det länge och ofta så en dag så kanske jag ändå känner att nej, nu behöver jag inte jag den här längre. Nu är det Sofias familj som ska ta över den här. Men då gäller det att titta. Hur kan vi få det här att fungera bra också för företagen? För många företag, det är det här som det har handlat mycket om. Den linjära ekonomin. För företagen vill ju tjäna pengar. Hur kan vi göra det här? För att de ändå ska kunna vara lönsamma. För det det har handlat om är ju totalt motsatt till det jag precis pratade om. Vi ska bara designa för att det ska konsumeras och det är det som har byggt upp den här linjära ekonomin som har gjort att vi på så kort tid har förbrukat så enormt mycket av vår jordens tillgångar. Vi har tagit material, vi har designat det och då designat på ett sådant sätt så att vi vill att personen ska använda det kort tid men ändå skapa ett beroende, köpa, eh, slänga. Och så har vi sopor och så ska det här börja om igen och igen och igen. Medan cirkulär ekonomi handlar om att vi ska kunna designa på ett sådant sätt så att det håller länge, att vi vill ha kvar det och sen så åter användare i cykeln så att vi inte tar nya material utan att designas på ett sådant sätt så att det går att göra det. För det är så. Det här kanske ni har hört förut. procent av miljöpåverkan. bestäms stäms redan i designfasen och här blir det alltså ännu viktigare att då förstå att för en del blir återigen. Jag kanske redan har sagt det här, men jag vet att det finns problematik med ordet design, att man tänker att det här berör inte mig. Vi har ingen designer på företaget, vi jobbar inte med färg och form eller vad det kan vara. Men det här handlar alltså om hur hur skapar vi någonting på ett attraktivt sätt men som sen kan gå vidare i de här olika faserna i en produkt eller en tjänstcykel så att det inte har högre klimatpåverkan än att det ska kunna gå tillbaka till naturen och i slutändan inte ha haft någon negativ inverkan? Så Cirkulär ekonomi, det handlar ju om att ge ett helt, helt perspektiv på verksamheten, hur vi kan utveckla de här delarna som gör att de hänger ihop och inte belastar eh, nya material och att vi kan på ett sätt eh, få ihop de här hållbarhetsaspekterna som jag nämnde med att vi, det ska användas länge och ofta och att det ska kunna en morgondag sig isär och så vidare. För som jag sa, design, det har en sån stor eh, inverkan på den här gamla bilden med skuggorna. Jag tycker den jag fortsätter använda den, för den säger så mycket om att hur du designar en sak eller en tjänst eller samhälle, vad som helst, så får den sån enormt stor stort avtryck på vilken vilken klimatpåverkan och vilka överhuvudtaget vilken påverkan det får på olika sätt. Sen vad som händer därnäst? Det har inte lika stor påverkan. Visst, det är de materialen som kanske har utsläpp till exempel. Men det är ju hur du designar någonting, hur det kommer att användas som lägger grunden för vad som kommer att ske sen och det är därför det är så viktigt att vi tittar på de här faktorerna. Så lite kort bara om vi hinner inte i det idag, men jag vill bara visa den här. För det här är den främsta designmodellen som jag tror många jobbar med och den kallas för double diamond som delar upp designprocessen i två delprocesser där första det första steget går ut på att identifiera de insikter och behov och utmaningar som finns på ett väldigt tydligt sätt. Och då skapar du en tydlig frågeställning som bidrar till att du kan börja fokusera på lösningar. Det kan låta självklart. Man säger att vi behöver veta vad det är för utmaning vi har, men om du inte riktigt har ringat in det. Och när jag har jobbat med företag och gjort olika designprocesser och så, så har det varit väldigt tydligt att. De har inte oftast när de har stött på problem identifierat det här så tydligt att verkligen veta vad det är. Så det här är en, ett litet medskick som ni kan läsa mer om på vår webbplats om man vill dyka in mer och vi har även handledningsmaterial för att kunna jobba med den här Double Diamond mer mer eh, noggrant. Men vad som är viktigt då att göra det här är att när vi identifierar utmaningar och vill jobba med dem, att det då görs på ett hållbart sätt. Att vi tar in aspekterna för att göra det cirkulärt och det är det som behöver bli i det nya normala. Att vi hela tiden har med klimatet, att vi har med planeten som jag sa i början, att det är det som vi verkligen behöver tänka in aspekterna. För en design som har de här faktorerna med sig, men tänker på att det vi skapar ska kunna gå tillbaka till producenten eller ja, först och främst då användas igen och igen och igen av konsumenten. I morgon kanske återföras till naturen utan att det har någon inverkan på miljön. Så att det ska utgå från användaren och förstå målgruppen och prata så att den attraherar, men har de här faktorerna med sig så att det blir hållbart. Och då handlar det mycket om hur, vilken affär gör vi? Vad är det för business vi ska göra? Och här handlar det mycket om tjänstifiering, som jag nämnt redan lite det här vi, vi mycket som hände under pandemin. Det kom det mer tjänster, men det har ju skett historiskt också. Ett av de allra tydligaste tjänstefieringarna handlar väl om mediebranschen som har haft en så stor omställning. Och det handlar ju om att vi. Ingen idag ifrågasätter ju att vi ska kunna strömma musik och film. Vad är nästa sådant steg? Oavsett om det blir en lika radikal ändring av våra beteende eller inte så handlar det om att vi behöver alla tänka på hur vi i våra affärssystem eller i vårt företag tänker på vår affärsstrategi, att den ska handla om att tjänstifiera. Om vi tänker att vi säljer en tjänst, då kommer vi automatiskt att nå en mycket högre hållbarhet direkt. För om vi skapar till exempel, nu tar vi någonting som många ändå känner igen. Vi har en diskmaskin. Om den så som det historiskt har varit så har den designats för att den ska hålla, kanske inte så himla lång tid. Och om den går sönder ska den vara jättedyr och jättekrånglig att laga. Och det tror jag många har hört exempel på, antingen ni själva eller någon kompis eller familjemedlem som har haft någon som har gått sönder och så säger de ja, men vi kan komma om två veckor och laga den och kommer gå på 7000. Men vi har en kampanj nu. Du kan få en ny imorgon och den kommer att kosta bara 2000 kronor mer. Det är få som inte väljer den nya. Men om vi lägger ägarskapet på den som producerar den här diskmaskinen. Om de börjar äga den och har en tjänstemodell istället i sitt företag, då kommer de ju aldrig i livet vilja att det ska vara svårt och krångligt och dyrt att laga den här diskmaskinen och för allt i världen att den ska hålla så länge som möjligt. Så direkt har vi en helt annan hållbarhetsfaktor. Vi har eliminerat massor av dåliga saker på en gång bara genom att skifta fokus i affärsmodellen samtidigt som då företag kan hitta massa nya sätt att tjäna pengar. Och den här bilden som eh, syns nu det är exempel från Philips som eh, börjar sälja ljus istället för lampor. Och det som jag tycker är så fantastiskt, apropå det här med att jag nämnde, tänk på att hållbarhetsmålen och alla de här aspekterna hänger samman så mycket. Här är ett jättefint exempel på hur det kan illustreras. För dels så ställer man då om och kan göra det mer hållbart genom att de börjar sälja ljus. Att det fanns då personer som har god kompetens på att hitta rätt belysning i de olika kontorslokaler och de olika miljöer som eh, som de då satte upp sin belysning i. Det som också hände var att det blev en så mycket bättre. Effekt än bara att folk att de slapp ha någon som sprang och bytte lampor för. Personalen började må bättre. När du får rätt belysning så fick du en helt annan. En hälsohöjning helt enkelt hos de som arbetade i de här lokalerna, så hälsan gick upp. Vad brukar hända då? Ja, dels så sparar ju pengar på att personalen är frisk, men också handlar det ju om ett välmående. Att du vill ju ha personal som vill jobba där, som vill må bra och när de får chans att göra det så skapar det en goodwill för företaget. Att här trivs jag, här mår jag bra. Och vad händer på ett sådant företag? Produktiviteten går ju givetvis upp. Så det finns så många positiva effekter av en sån enkel sak att kunna göra. Så det tycker jag är ett fantastiskt exempel på det här. Och då ska vi inte heller glömma in, apropå det här med affärsstrategin och hur du kan mäta och göra saker. Det klassiska är ju då med digitalisering. Använd det. Titta i din omvärld. Vad har dina partners? Vad finns det för resurser att använda det digitala som hjälpmedel att säkerställa att ni är hållbara, att ni kanske hittar nya? tjänstemodeller tack vare digitaliseringen. För här finns det ju en, det är en enorm motor för omställning till service. Det finns ju mycket som helst med samåkning, delning av resurser, med stadsplanering, eh, trafikflöden. Det finns, det är oändligt. Och samtidigt som att ju mer ni lägger kraft där på från början, desto mer kommer ni bädda för att det blir lättare för er med ökade krav som kommer med olika rapporteringsskyldigheter och sådana saker med transparens. Så att, men om vi då går in på lite, även om vi säljer som tjänst så gäller det ju att det finns ju oftast en produkt onekligen i tjänsten som vi behöver tillhandahålla. Och A och lite för det här med att jobba cirkulärt i de faktorerna. Det handlar om att vi designar för en minimal materialåtgång vid produktionen, minimera materialanvändningen och helt enkelt tänka på att Kom ihåg jag sa att vi sa att det ska användas länge och ofta och då gäller det att designa på ett sådant sätt så att de har en styrka, de har motståndskraftiga, starka och långvariga material. Alternativt givetvis som det motsatta, om det är någonting som bara ska finnas en kort stund och det är någonting som bara är någon form av eh, skydd för livsmedel eller någonting sånt. Eh, så det, det beror ju på då, vad, vad ska det? Går det att kompostera istället och så? Men sen också andra faktorer. Eh, hur kan vi minimera vikt? Hur kan vi minimera storlek? Rena material utan farliga ämnen och ha så få material som möjligt. För ju färre material vi har, desto lättare är det att först och främst ta isär dem och använda det igen. Och sen imorgon morgondag, för det kommer först därefter att återvinna det. När det blandas, som en plastprodukt, det kan bestå av massor av olika. Och då går det inte att återvinna. Det kommer mer sätt för att försöka dela på det här. Men först och främst så handlar det om att inte från början så att säga. Så att vi använder det så effektivt som möjligt. Men också då tänka på vad är det för någonting vi använder? Finns det naturliga material vi kan använda? Finns det någonting som gör att vi kanske inte behöver ha plast eller behöver ha saker som inte är naturligt om det skulle hamna i miljön? Till exempel med nu med engångsplastdirektivet så det kommer nu till exempel med PET-flaskor. Om ni har lagt märke till det, att korkarna numera på en del av dem än så länge sitter fast på flaskan. En jätteenkel designlösning som gör att det inte hamnar massa plast i naturen, utan faktiskt börja för att komma tillbaka till återvinningen. En jätteenkel lösning, som man kan ju undra varför har inte det här skett tidigare? För om vi tänker på... Jag, jag har faktiskt inga siffror, men det är ju oändligt många eh, PET-flaskor världen runt varje år. Om eh, alla de korkarna kommer tillbaka, till skillnad från de som många, eh, en viss procent, som ändå hamnar i naturen. Eh, det gör skillnad när det är sådana mängder. Eller som här på bilden, eh, ni vet de här klassiska gamla ölringarna som fanns. Det här är ett jättegammalt exempel som jag ändå vill ta upp, för jag tycker så himla mycket om det. För här ville det här eh, bryggeriföretaget fasa bort plasten och började istället göra de här eh, ringarna eh, av naturliga. Eh, material, så det var biobaserat av vete och korn helt enkelt. Så det gör ingenting om det hamnar i havet, vilket det ju tyvärr oftast gör. Det vet vi ju. Det är det som är problemet. Samtidigt som det här, det som är det fina med det här är också att apropå varför jag kom in på det här med att med material, använd lätta material, minska vikt, minska omfång, gör det så enkelt som möjligt. Och det handlar ju också om att göra det i produktionen. Slösa inte bort material för det finns inga sopor. Och det var det som var så fantastiskt med det här företaget. De tog sina vad de hade sett som tidigare sopor, för det här var rester från bryggeriverksamheten som de då kunde ta som råvara då. Så att istället för att köpa in fossil plast, så tog de sina sopor och gjorde de här ringarna från det här spillet så att säga. Och det finns mer spill som de här kopparna. Jag älskar dem. kaffekoppar som luktar kaffe som är gjorda av kaffesump som eh, som man då använder för att göra de här kaffekopparna. Och återigen annat exempel på hur många såna här hållbarhetsfaktorer som hänger samman. De här kopparna, de är så pass hårda, de har så bra bärighet. Minns jag sa det att tänk på att göra dem så lätta som möjligt. De väger nästan ingenting. Beständiga, de är väldigt, väldigt hållbara, vilket gör att du behöver nästan ingen emballage. Och de här faktorerna är ju jätteviktiga för att också tänka på hur får vi ut de här till våra konsumenter? Låg vikt, lång hållbarhet, att de inte behöver riskera så mycket för att krossa samtidigt som de då är gjorda faktiskt på restflöden. Så identifiera dina egna restflöden, minska dem så mycket det någonsin går. Försök att eliminera dem, men det lilla som kanske inte går att få bort. Vad gör ni med det? Jag har sett ett par exempel här, en till. Eh, där spillbitar helt enkelt gjordes till en ny möbel istället för att det bara skulle eldas upp för att det såg som skräp. Så det går att hitta massa vägar och kan inte ni nyttja det så finns det andra. Så att titta mer på vad som händer inom symbios eh, inom er, ert område. Vad, vad kan vi göra för att använda andras avfall eller få andra att använda vårat? Eh, Sen om man tittar på produktionsdelen för då kommer vi in på det här. Hur kan vi se? Vad har vi omkring oss? Hur kan vi jobba lokalt? Vad, vad finns det för symbioser nära oss? Vad har vi för möjligheter till att eh, verka på ett hållbart sätt? Synsam är ett, ex, ett exempel som jag blev så glad över att de eh, skulle flytta hem sin verksamhet i Sverige. Eh, lokalt det är inte så jätt, jättelångt ifrån er, ligger på Frösön i Östersund. Så, det här, dels att faktiskt flytta hem verksamheten för att ha större kontroll över vad som sker. Det är svårt att hålla kontrollen när du har produktionen långt borta, samtidigt som du då eh, fokuserar på att ha en säker miljö. De flyttar in befintlig lokal, också viktigt för att minska utsläppen och inte bygga något nytt. Men sen att de tittar väldigt mycket på olika hållbarhetsaspekter, produktionstekniker, minska komplexiteten. Och det här är någonting som alla företag behöver tänka in i sin tillverkning. Hur gör vi det så effektivt som möjligt? Samtidigt som du då tittar på tjänstifieringsmodeller. där syns som, som nu blev exemplet just här, att de har börjat med olika tjänstemodeller där du kan hyra. Du lämnar tillbaka, använder återvunnen plast, får tillbaka mer material på det här viset som gör att saker inte bara läggs på hög hemma och så vidare. Så det gör. Att det blir en mindre eh, åtgång av eh, plaster och ökar möjligheten att få tillbaka så att vi kan återanvända eh, om och om igen. Eh, lit, något till ord om, om eh, distribution som var inne lite på när jag nämnde det här med kaffekopparna. Att göra smarta saker som inte kräver så mycket när de distribueras. För det är en, för många företag är en jättestor utsläppskälla. Har du designat något som till exempel kaffekoppar som är väldigt hållbart, väger nästan ingenting, ja då har du ju en mycket mindre påverkan vad det gäller att fraktas. Men det finns andra sätt som till exempel Kinnarps som gjorde. Tänkte till det här lite apropå restflöden och vara smart med vad har vi i vår egna egna omgivning? Deras gamla filtar som var utkänt och inte regnade var tillräckligt bra för att fungera som filtar, i alla fall inte enligt våra mått De eldades tidigare upp och sen så ser ni jag ju till vänster på bilden. Ja, vad brukar det vara? Ja, det brukar vara massa. Man köper in massa emballage för att packa. De slutade eh, med att packa i det här. Köpte inte in det materialet utan tog sina gamla filtar istället. Eh, Kommentaren av det här blev att istället då så har vi sparat, som säger sig själv, massor av resurser genom att inte elda upp någonting och köpa upp någon, köpa något, köpa annat som också eldade sen. Så blev det också att de kunde öka leveranskapaciteten med 50 procent. och apropå det här. Om det sitter några ekonomer eller i ledningsgruppen eller annat som är, inte bryr sig så mycket om hållbarhetsfrågor kommer du och säger att du kan minska kostnaderna med 50% eller öka kapaciteten med 50% vilka är hur vi nu vrider och vänder på det. Då tror jag inte det är någon som är emot det, samtidigt som det här då är en väldigt smart resurshantering. Så att eh, där var det filtar som var utkänta men det gäller ju också då som vi var inne på de här tre bubblorna som jag visade i början. Tänka på livslängd, det är ju det som verkligen behövs för att vi ska kunna ha det och leva länge, att det är beständigt. Som till exempel Trangia, en gammal klassisk eh, eh, produkt som jag känner kan illustrera det exemplet. Det håller jättelänge och sen om det är någonting som behöver kompletteras eller bytas ut så är det enkelt. Det finns delar, Det finns andra delar som gör det lätt för dig att kunna eh, laga själv och tänka mer i de vanorna. Hur kan vi börja för det här? Att kunderna känner att de kan eh, lita på att den här produkten kommer jag kunna fixa sen. Det har ju visat en del företag som har haft undersökningar att deras kunder blir inte missnöjda om en produkt går sönder. I regel så handlar det snarare om att de är nästan mer nöjda att om det går sönder och de sen kan laga det lätt, då är de mer nöjda än den kund som inte har drabbats av någonting. Det är om de inte får hjälp, om ingenting fungerar, om det som inte går, om produkten är trasig för gott och så vidare. Så att det här handlar också om ett kund kundvårdande perspektiv. Att tänka att det här, vi arbetar aktivt för en design som gör att det håller över tid uppmuntra till att användas länge, kanske lånas ut. Det blir grannar som använder och så vidare. Så att vi också går vidare återbruka. Vi säljer eh, på second hand olika tjänster. Det finns ju Shoppy och det är en Tradera och allt möjligt som ni vet finns, men också återigen affärsmodellen. Är det här någonting som ni själva kan också börja tjäna pengar på och inte bara låta konsumenterna gå till andra aktörer? Och där kommer ju mer. Och alternativ kring det. Klädmärken som ja, Hodini och Bergans och andra som har börjat ha eh, liksom second hand försäljning i sina egna butiker av sina egna märken. Samtidigt som eh, upgrade, att du då, om du börjar ha en sån tjänstefiering av dina egna produkter så får du också en större kontroll över materialen och de saker som finns. Som eh, Bergans har gjort, eh, de har börjat tjänstefiera och de ser då till att man får ju kontroll över ett flöde av sina kläder. Så när det kommer in kläder som kanske till slut inte är tillräckligt, går inte att laga mer. Först återigen, vi har designat en produkt som ska hålla länge, som ska vara eh, lätt att laga om den en morgondag till slut går sönder. Men när det är uttjänt så gör de nya produkter av det. Den här jackan, det kanske är så stora delar som går det blir en väska. Den här andra byxan, det blev en keps och så vidare, så att du faktiskt har vara på materialet som finns på olika sätt. Men annars det morgondag, ni kommer ihåg, jag sa det, rena material, så få material som möjligt så att du kan ta isär det. Du kan dela på produkterna för att göra nya produkter eller i sista hand återvinna eller kanske rent av komposteras som Houdini har uppnått, att de, deras kläder faktiskt kan läggas i komposten. Men för att göra det här så behöver du ju andra. Du behöver förstå eh, hur du kan få de här produkterna att hålla samman. Hur kan jag finnas i ett bra system? Så att där gäller det också att se vad händer omkring oss och hur kan vi samverka med andra? Och det tycker jag är ett väldigt fint exempel på att också lära sig mer och förstå när vi kan prata med varandra. Eh, Electrolux eh, var på besök på Stena Recycling återvinningsanläggning. De var på studiebesök där för att titta hur det fungerar och de blev så paffa när de såg så otroligt mycket av sina produkter ligga där i fullt gott skick. Givetvis var det något fel på dem som de låg där. Eller ja, det kan ju finnas människor som slänger hela saker också. Men så många delar när de såg så otroligt mycket av deras material som faktiskt fanns där som man egentligen bara skulle kunna ta. Det här blev en verklig wake-up call för dem. Så de började samarbeta med Stena, titta på vad kom in, hur såg flödet ut och lärde sig ännu mer om det här med cirkulär design. Att hur designar vi för att det ska vara lätt att laga, lätt att ta isär, väga lite och så vidare. Alla de här faktorerna jag nämnt, de blev ännu mer eh, fokus, att de förstod ännu mer värdet av det här när de såg vad som låg på den där anläggningen. Så att nu har de börjat utveckla och designa här på ett helt nytt sätt och har lanserat en, en dammsugare som är helt och hållen av det här återvunna material. Och det här är ju ett arbete som givetvis fortsätter och det är ju ett exempel på hur vi kan hitta jättefina smarta vägar genom samarbete, för det är inte ensam som vi kan göra det här. Samtidigt som samarbete bidrar ju till att vi tillsammans också kan kommunicera sådana här framgångshistorier. Vi kan eh, berätta om vad vi gör för att fler ska kunna ta efter. Så att å ena sidan på ur företagsperspektivet, hur kan vi bidra till branschens omställning på ett bra sätt? Men också att optimera möjligheterna att kommunicera med konsumenter för att bidra till, till eh, normskifte och mer beteendeförändring. Så bara lite snabbt. Den här kan man jobba med i flera dagar. Det gör vi på riktigt i olika workshoppar och så när vi utbildar och hjälper företag att ställa om. Men vad jag vill visa med den här är egentligen bara att här till vänster så ser ni egentligen den här ganska traditionella delen av hur företag arbetar enligt den linjära modellen kan man säga så så känner så många sig hemma med att vi tar material och vi tillverkar och, och så säljer vi och så vidare. Och det är inte något jättekonstigt. Det det handlar om är att vi då behöver tänka på de här faktorerna som jag har berättat lite om idag. Att hur kan vi minimera? Hur kan vi göra det enkelt? Ta isär och så vidare för att sen då stanna kvar i de här looparna som går till höger. Att från början tänka in både designmässigt men sen affärsmodellsfaktor. Eh, att ha produkterna att leva kvar så, för, så ju längre de är kvar i varje cirkel, desto mer sparar vi på resurser och företaget kan spara i världen. Den här och mycket, mycket, mycket annat finns på hållbarhetsguiden.se att läsa mer om. Det finns jättemycket material att ladda ner och jobba med. Så avslutningsvis bara tänk på de här delarna med ta ledarskap och ansvarstagande för de här frågorna. Var en förebild och se till att företag får det här cirkulära som norm. Att eh, det är så här vi jobbar. För det, det bidrar ju till att ha en kommunikation och en transparens som bidrar till ökad eh, goodwill, varumärkesbyggnad men också samarbeten med andra som gör att ni kan hitta smarta, nya, bra vägar och finnas kvar tillsammans i eh, framtiden. Inte blomsprungna av dem andra när ni står och stampar i det linjära. Så det var en eh, summering kring det. Så det var väl egentligen det jag tänkte försöka hinna säga på den här tiden med kring cirkulär design. Eh, och sen finns det ju som sagt som är så mycket annat så oändligt mycket mer att säga vad det när det gäller just hållbarhet och cirkularitet Men det var en start. Jag hoppas har ni fått lite pepp och tankar kring vad ni kan jobba med. Tusen tack Anna! Du ger verkligen pepp och tankar till mig här så det är jättekul. Jätte eh, vad skulle du säga? Jag ser inte att någon har ställt någon fråga. Om det nu är någon som har en fråga får ni gärna räcka upp handen. Eh, men en fråga som jag undrar, för du möter ju många företag som vill ta första steget. Vad är det som hindrar de flesta? Är det, vilken upplevd barriär liksom? Är det du ska, möter oftast? Ja, men jag skulle säga att det är lite det här. Men var börjar vi? Alltså att det är så svårt, för, för det är stort och du ser alla de här hållbarhetsmålen. Och det så här, men vad ska vi göra nu? Och, och det kan ju göra det väldigt svårt. Men å ena sidan, det är, så här, det är två, sak, två sätt och två saker man kan göra båda samtidigt. För den ena är ju egentligen ganska lätt att börja med. Det är mer den här bara, se hur det är omkring oss. Bara gör de här små förändringarna som kanske egentligen inte gör något jätteavtryck i, i, i resultat och bokslut. Men har vi sortering ordentligt? B hur, vad har vi för resepolicies Flyger våra anställda fast liksom Stockholm, Göteborg? Alltså, det borde ju typ vara <laughs> olagligt. Jag menar bara titta på de här. Hur beter vi oss på företaget? Vilket ansvar har vi? Apropå den här sista jag sa. Hur är vår profil tar vi ansvar för de här frågorna så börja med att bara se hur beter vi oss på företaget. För det kan ju det, det blir ju ringa på vattnet, men sen rent affärsmässigt då ska man kunna göra eh, som jag visade den här designprocessen att man faktiskt hittar en utvecklingsfråga. Eh, jag har jobbat mycket med företag där vi gör som en audit, design, inventering. Var står vi och mappar? Vad är våra liksom mest kritiska punkter. Vart ligger de största kostnaderna kanske? Eller vart är den största intäkten? Så identifiera det området och så kanske börja jobba där, för det går inte att göra allt på hela företaget utan hitta en punkt att det kanske är den här produkten eller den här delen inom företaget som är stort och så börjar du utveckla just den kanske mer hållbart så att det blir det som ett pilotprojekt. För att det blir för dyrt och svårt och kostsamt att göra det överallt. Så identifiera en liten del och börja jobba där. Eller om det kanske också vi ska börja med något nytt, att man ska in något nytt i företaget. Se då till att eh, när den utvecklas att ha de här faktorerna med så att det nya som utvecklas, vars, inte är enligt den gamla linjära modellen. Mm. Jätte, jättebra, Anna. Är det någon annan som har en fråga? Om inte, så önskar jag företagen som deltar i utvecklingsprogrammet hjärtligt välkommen till workshopen om tio minuter. Tack för allas tid. Så ses Tack ska ni ha.